Heter det skavfötters eller heter det skafötter? Alltså jag har aldrig hört någon människa säga skafföt. Nu när jag säger det. Och så tittar jag, då har jag krokodilen här. Han tittar på mig med sina ögon och jag tittar på honom med mina ögon. Det var ofattbart. Det var en djup sorg och stark smärta. Man fick göra allt vad man kunde för att inte börja gråta själv. Just nu är det ett ganska allvarligt läge i svensk politik. Det ser illa ut att tre partiledare är borta samtidigt. Varför ska man sauna snippan? Det är sällan man får bara sitta i värme och ge sig själv lite självkärlek till det området. Man kan säga på båda sätten. Diplomatiskt. Förlåt, men det blev en spontanare på den, va? Men bara jag som applåderade. Men, så...